fan ska ni upp i Norberg göra? Spela? Det är klokt egentligen. Ja, just det. Fråga mig. Jag gjorde det. Fråga mig, jag kom alldeles nyss. Satt längst bak i bussen. En sommarnatt för 10 år sedan. Nej, kanske 11 år sedan. Jag spelade in den här låten för 10 år sedan. Den har inte kommit ut än. Då behöver jag kanske inte på mig. Jag försöker liksom... Jag vet inte om ni kan hjälpa Kent här en smula. Det är så att jag försökte att... Jag började fråga försiktigt och vänligt om... Kanske fanns möjlighet att han kunde ge ut de här fantastiska låtarna. För de låter jättebra. Ja, det kändes bra. Och det, han har liksom anlitat ett band. Och det är liksom i studio. Det är jättebra. Det är jättefint låter det. Så tjata på honom. Nej, ja, man det säger... hände ta med fan ingenting alltså. Det är helt otroligt. Världens bästa grejer. Vägra ge ut det. Bara vägra ge ut det. Så jag tänkte att kanske man kan få ett jubel här för Kent. Så känna att, han, att det finns folk som tycker att det här är bra på något sätt. Titta. Ja, du har ju själv. Ja, om man säger så här. Jakob Hellman, det är rena rama Carolina Gynning jämfört med mig. Den här låten gjorde jag då den där sena natten för 11-12 år sedan. Jag kommer att tänka på ett uttryck som min moster alltid sa till mig. Tjena tjockisen. Och sen kopplar jag ihop det med mina låt, den här grejen om allting har en ände, korven har två, pannkakan har ingen, den är glad då. Så att jag ihop det och så blev den här låten. Kom igen och down! Det blir lite frygiskt. Kiss me, shock kiss.
En gång till, om du vill.